Och vi har från bana 1 Judel Gibondo, Lundberg, Filip Gren, Hammarby, Mats Boman, Åland, Lindy Oliveira, Spårvägen, Andrej Brandt, Spårvägen, Lukas Nilsson, Hesseby, Elin Råsberg, Hesseby och Patrik Gugge, SC Athletic. Snabbast från försöket, Nildi Oliveira, svensk mästare på 100 meter och silvermedaljör på 200 meter. Följt av Andrej Drummond som var näst snabbast. Oliveira in på 701, Drummond på 710.